Hej allesammans! Idag ska vi äntligen öppna Makeup Meccas adventskalender. De har ju en do it yourself adventskalender, man då produkterna kommer här i. Sen är det lite då påsar och grejer som du bygger ihop den själv. Och den här är så billig, ungefär 500 kronor. Och Makeup Mecca är ju ett norskt varumärke som jag har pratat om jättemycket. Jag tycker jättemycket om Makeup Mecca. Och det blir så kul att äntligen öppna den här adventskalendern. Jag har också en extra liten adventskalender. Och den här adventskalendern har jag fått utav Makeup Mecca och jag har då fått en extra till en utav er. Så ni kan vinna då i din egen lilla adventskalender från Makeup Mecca. Det enda du behöver göra för att tävla står nere i min beskrivning. Men det är väldigt simpelt att du tävlar här på den här plattformen på YouTube. Så, idag öppnar vi alltså Makeup Mecca. Jag har öppnat den här, 3 kanske eller 4 år. Och den är alltid riktigt trevlig. Och det som jag kommer göra då, jag ska bara... Det som jag kommer göra då för att jag kommer dra ut saker i påsen, men jag ska börja bara med att ta ut de här så ni får se hur det funkar. Man får alltså en sån här, de är guldiga i år, jättefina. Och så får man då paketera dem själv. Du kan be en partner, du kan be mamma, du kan be en vän att sätta ihop den till dig om du vill ha den till dig själv. Annars så har jag också fusklappen med vad som är i den, tar vi bort långt därifrån. Och det jag kommer göra är helt enkelt att jag bara kommer dra ut saker ur den här och visa er innehållet i Makeup Meccas adventskalender 2023. Jag hoppas att ni är taggade på den här videon, det är jag! Och om ni undrar hur det här sminket är gjort så har jag testat nytt smink idag. Det är testa nytt smink från Sephora och jag har testat så mycket roliga saker från Tarte, Milk, you name it. Och den videon kommer snart, jag vet inte alls när, det beror på hur mycket kalender det är. Men nu hoppar vi in och öppnar. Och det första som är här i är, det ser så mycket saker nu, spoiler alert. Det är ju då, det liksom ligger ju påsar i påsen. Först och främst så har vi en liten necessär. Och det här är en brun tyg necessär i år. Lite såhär, vad heter det, canvas tyg, ja, liten söt necessär. Det brukar ju vara det i den här kalendern. Gullig, liten necessär. Som sagt, den här kalendern kostar ju också typ ungefär 500 svenska kronor. Vilket inte är speciellt mycket. Så jag vet redan att den här kommer vara väldigt, väldigt prisvärd. Sen har vi nästa produkt är en svamp. Den är lite squishad nu. För att den har legat nerpackad i kalendrarna. Men det här är alltså en makeup sponge som du blöter under vatten. Och Makeup Mecca har supertrevliga svampar. Och de brukar också vara superfina. Så that's exciting. En liten beauty blender sponge. Sen har vi... en sminkpensel. Och den här sminkpenseln, de här allihopa brukar alltid vara limiterade för julkalendern liksom. Men de har jättemycket fina härliga penslar på sin hemsida. Och de här känns jättebra. Det här är en sån här perfekt, du vet, packa på och skugga med både matta och skimmeriga varianter. En liten ögonskuggspensel. Och jag ska inte lägga den i plasten igen för jag slängde den på macken. Men där har de Makeup Mecca. Och det ligger också en ny pensel här, eller en annan pensel bredvid. Jag kom på att jag ska sätta på min telefon på Star A. Nu ska vi se här. Vad som gömmer sig. Det här är då en till pensel och det här är typ mer av en, det står inga namn och så på den, men den här, oj vad mycket sån här små hårstrån försvann. Jättemjuk. Det här känns mer av en highlighterpensel eller sätta under ögat. Man kan också ha den till rouge. Superfin. Och jag gillar verkligen designen och färgen. Och som sagt, de här känns jättemjuka och härliga. Precis som förra penseln. Någonting säger mig att vi kommer få lite fler penslar om en liten stund. Här har vi också fått små stickers i år. Det är så här till naglarna, ni vet. Som man kan sätta på naglarna. Och låsa in med... topcoat. Det är en liten bananfluga här ser jag. Ja men så, och det är väl gulligt. Alltså jag tycker ändå att det är en ganska gullig utfyllnad i en adventskalender. Sen har vi någonting här, vad är det? Makeup Mecca's Take Control Oil Control Blotting Papers. Det har jag inte fått tidigare, jag visste inte att Makeup Mecca hade det. Men det är alltså såna här, du vet, små papperslappar som man tar och blottar av flötet ifrån ansiktet om du är oljig. Jag vill ju då ha alla mina oljor kvar eftersom jag har exakt en liten por som tillverkar lite olja. Så jag vill behålla all olja som jag kan. Men det här är ju superbra för någon som är
olja och så. Det står också att det är made out of 100% hemp. That's nice. Kan någon förklara för mig om det står made out of 100% hemp? Och sen så står det contains green tea. I do not understand. Men jag gissar att det kanske ligger green tea. Oklart. Det kanske är så lite grönt att man ändå får säga 100% hemp. I guess. Isle Blotting Papers. Och sista utfyllnaden, eller vad man ska säga, i den här, eller sista luckan i den här lilla påsen då som jag slänger iväg, är en scrunchie. Den är jättefin faktiskt. Jag brukar inte älska få scrunchies i kalendern, men den här var faktiskt jättefin. Den ska jag nog absolut behålla. Så, i den här också, det flög ut, jag höll på att missa det förut. Jag kan inte svara då på om det är tänkt att de här ska vara i samma eller olika luckor, men vi har också face jewels. Nu vaktade min lille vovve till liv. Får man fråga vad du har på hjärtat, Holly? Nej, ingenting. Han har ingenting på hjärtat. Han ville bara ha lite uppmärksamhet, vilket jag tycker är fullkomligt rimligt. Men det här alltså... Oj. Ja, nu då när min herre har bestämt sig för att sluta skälla. Väldigt oklart vad skällandet var på, ska jag säga. Så har vi alltså fått såna här facials då. Och det är både såna som ser ut som pärlor och som små diamanter, eller vad man ska säga. Superfina, jag älskar såna här typer av det. Jag älskar ju att använda strassstenar och sånt. Jag tycker det är superdunderfint. Så I like that. Men oklart, jag gissar att det är en egen liten lucka. Jag drar ut något här. Oj. Det är så mycket. Jag såg. Spoiler! Jag som försöker då, bara, jag skulle inte se vad det var i. Jag måste öppna lite plast här. Då ska vi se. Nu spoiler jag för mig själv, I'm sorry guys. Här är lite smink mer. Ska jag ta den här? Jo, jag tar den här direkt nu. I den här då, så har vi först och främst en highlighter. En twinkle highlighter. Den ser jättefin ut. Kolla. Så gullig. Jättesöt. Känns som att de har den här i sitt sortiment vanligtvis, eller? Vill ni att jag ska göra en TikTok/reel på Instagram där jag testar sminket för Makeup Mecca som svenska länder, så gör jag jättegärna det. Men jag får inte bort plasten nu för mina naglar är trubbiga, så jag får inte bort den. Men en jättefin highlight i alla fall. Sen har vi, vad har vi? Vi har ett Top Secret Creamy Lipstick. Oj. Som inte snurrar upp. Nej, sönder. Oj. Jaha. Mitt, det är väl antagligen bara mitt som är sönder. Jag kom på nu bara för det. Att jag har ju en agent som heter Matilda. Och hon skrev någonting. Att Makeup Mecca skrev någonting. Vi ska se här vad de skrev om läppstift. Undrar om det var så. Nej, det kanske inte. Jag vet inte. Det är säkert ingenting. Det var säkert. Jag hittar säkert på det här nu. Okej. Det är någonting med läppstiftet. Det står nämligen så här. Det kommer en extra produkt i då vi har varit lite osäkra på ett läppstift. Och jag vet inte exakt vad det är. Nu men titta! Nu funkade det plötsligt. Såg ni förut hur jag snurrade och snurrade? Det var när jag höll i den här. Toppen, ser ni? När jag gjorde så här bara. Ja. Jag vet inte riktigt då vad det handlar om med läppstiftsgrejen. Dubbelkolla på hemsidan om ni är jätteosäkra. Men här får ni i alla fall ett hum vad som är i. Och det här var ett jättefint läppstift. My goodness. Jag älskar att den bara funkade plötsligt. Det var som att sminkgudarna bara. I'm gonna make you try it anyway. Okej. Sen har vi ett blush me on blush. Och samma sak här. Jag kan inte för livet få upp dem här. Jaha, det är plasten igen. Oj, nu kommer hunden springa här och sur på mig. Efter att jag skällde på honom nyss. Hello. Hör ni en små tassar? Det måste ni göra. Det är de här parkettgolven vi har. De är hundklibbiga. Så fint rouge. Jag skulle säga att det är ett väldigt... doft rosa rouge. Jättefint också, det är fullstorlek. Jag tror kanske att jag bestämmer att jag ska göra en testa sminke från Makeup Mecca så att den ska vara specifikt. Inte en YouTube-video tror jag. Det tror jag inte ni vill se, men däremot så tror jag en Instagram inlägg på. Sen har vi, vad har vi här? Ett pigment Dusty Shadow i färgen Joy.
Okej, det är ett rosa skimmerpigment. Det ser svinfint ut. Jag hoppas verkligen att du får en ögonskuggspalett i den här. Jag har bara förutsatt det i mitt huvud. Det är två produkter kvar i den här lilla pungen. Det är ett translucent setting powder. Keep it forever setting powder. Det är genomskinligt litet setting powder. Exciting, exciting. Det här tycker jag är bra sminkprodukter. Alla använder typ ett puder i någon kapacitet. Och sist ut i den här lilla pungdelen så är det en Here to Stay Eyeshadow Primer. Den här ska jag definitivt spara och testa. Jag ska bara kolla om den är genomskinlig. Det är den. Det är en genomskinlig, grippande primer, säger jag. Spännande. Den vill jag testa på mitt. Rätt klibbig, det gillar jag. Där får vi se om vi ska testa på ögonen då. Det tycker jag nog. Vad har vi med här då? Det här är det nog då. We have identified a potential issue with the lipstick mechanism in this year's advent calendar. Det var det! Vad skönt att veta att jag inte var galen. Men här har vi också fått ett top secret. Alltså ett annat läppstift har vi då fått också. Och jag gissar kanske att de, när de skickar ut den här till mig, så hade de inte kanske helt bestämt sig. Förstår du vad jag menar? Alltså det är samma läppstift. Men ja, kolla, det funkar inte min igen. Men om jag, nej. Det funkar inte min igen, ser ni? Då förstår jag. Då är det säkert så att de hade identifierat det här problemet men inte, du vet, hunnit lösa det eller så. Obviously så har de ju hunnit lösa det. Men därför har jag fått ett till läppstift här i. Då vet inte jag vilken av dem det är, men färgen såg identisk ut. Och det var ju fint att de liksom har fixat det då. We have decided to include an extra lipstick in the case, in case the original one doesn't work. Jag gillar det! Snack om att ta accountability och bara fixa det för sina kunder. Älskar. Nu ska vi se då. Vi kommer få en ögonskuggspalett. I'm excited. Nu ska vi se. Det är lite annat först. Vi avslutar väl på topp. Vi har en Treat Yourself Moisturizing och Refreshing Sheet Mask. Så det här är alltså en sheet mask som du lägger, du vet, en arkmask som man lägger på ansiktet. Sen har vi också en till mask och det är Wake Me Up Moisturizing Hydrogel Eye Mask. Så det är alltså ett single use, alltså såna ögonmasker som du sätter under ögonen. Och de här ska då vara, de har skrivit någonting som jag tycker om. Skyddar också ditt under eye area från eyeshadow. Alltså du kan lägga den så ramlar ögonskuggan på, sen tar du bort dem, ögonskuggan borta. Älskar, contains caffeine. Måste testa, måste. Vi har fått en läppolja! Glossy Lip Oil, Gloss och Care i färgen Sugar Rush. Och Makeup Meccas läppoljor är jättetrevliga. Älskar. Verkligen. Och den här färgen ser så fin ut. Jag ska 100% göra. Det luktar lite mintigt. Ska 100% göra någon typ av content med den här. Jag vill veta vad ni vill se. Vill ni se det? Jag kan också lägga ut den som en short här på YouTube, alltså i kortformat. Och kan jag lägga ut den både på Instagram och TikTok och YouTube och så vad ni vill. Let me know, för jag måste göra något för den här. Vi har också fått en fullstorlek Longer Lashes Mascara. Och det här är alltså en mascara i fullstorlek i svart. Och jag vill typ bryta den för att se. Jag kommer göra en video med den här majheten. Det är en sån silikonvån ni vet med hårda strån. Älskar! Okej. Sen har vi två stycken, jag tar en i taget. Vi har en waterproof stay lip liner i färgen Promise som är jättefin. Lite lik den viben jag har got going on idag. Den heter alltså Promise då. Också fullstorlek lip liner. Och det här, många av de här produkterna ni vet, sminket och det är liksom samma formula som de har på sina vanliga produkter. Det är bara det att de är limiterade förpackningar för julkalender. Så du kan säkert köpa fler färger om du vill det. Sen har vi också en full storlek Fine Line Liquid Waterproof Brush Eyeliner. Och jag älskar Fine Line Liquid Waterproof Brush Eyeliner. Jag har använt den här förut, den är kanonbra. Den har en väldigt, väldigt tunn och härlig liten spets. Det står en liten sur hund här redan för mig. Så undrar vad jag håller på med.
Ni vet ju kanske det vid det här laget, men min fästman Fredrik, som vanligtvis har hunden när jag filmar, är utomlands och jobbar. Så att Harley springer runt mina fötter och idag är han inte nöjd, ska jag berätta. Nej. Vad är det du känner på? Ja, flytande eyeliner i alla fall. Vi har ännu mer grejer. Vi har en bronzer och jag älskar ju inte att få bronzers i kalendrar av den enkla anledningen att det är så himla svårt att göra en universell, eller det är omöjligt att göra en universell bronzer som kommer funka till de flesta. Läppfärg, blush och sånt är ju också så himla individuellt, men det är i alla fall lite mindre individuellt än bronzer. Jättefin färg på typ mig eller kanske någon som är lite mörkare än mig, men för många fler kommer den inte funka. Men fullstorlek, bronserprodukt, roligt, bara inte så jätte, vad heter det? Ja, men det passar inte alla liksom, vilket är tråkigt, inkluderande. Vi har också fått en Sending Smiles Nourishing Lip Balm. Det har vi inte fått tidigare, tror jag, ett läppbalsam. Men det är alltså en fullstorlek lip balm med scent of coconut. Och sen har vi en Brow Story. Det här är deras Clear Eyebrow Gel. Och det är med en sån här liten applikator som jag älskar. Och det är helt enkelt, hej min lilla vove, vad är du skäller på mig? Du vill bara sitta här uppe i mitt knä och sova du. Men det här är alltså ett genomskinligt bryngelé till brynen, också i fullstorlek. Och sista luckan. Är det sista luckan? Ja, i Makeup Meccas önskeländer är ju såklart en ögonskuggspalett. Och det här är deras Special Delivery Eyeshadow Palette. Den här var väldigt inplastad, ska jag säga. Jo, det gick att få bort den lätt. Hoppas att den är fin. Åh, yes. Varma bronsiga skuggor, du vet, det här är min jam. Jag älskar detta. Det här är en så himla fin ögonskuggspalett, wow. Vi har 4-5 matta och vi har 4 skimmer och skimmerna ser sjukt ut. Som sagt, jag måste nog definitivt testa produkterna från den här kalendern. Och här har ni egentligen Makeup Meccas adventskalender. Det går mycket fortare att öppna när den inte är i luckor. Jag behöver leta efter luckor och så. Men vi har 2 fullstorlekar borstar. Vi har fullstorlekar läppprodukter. Vi har ögonskuggsbas. Vi har ögonskugga. Vi har accessoar. Vi har necessär. Highlighter, bronzer, rouge och puder. Fullstorlek mascara. Vill du vara med, Harley? Kom då. Ja, kom. Jag sitter så högt upp, lille vän. Kom då och avsluta videon. Det här är min vovve för er som inte har sett honom. Åh, du gillar inte lamporna. De är så ljusa. Nej, men du vet så. Jag tycker att det här är en riktigt, riktigt fin mix på produkter, speciellt för 500 spänn. Det är väldigt lite. Så tävla om ditt exemplar nere i min i mitt kommentarsfält. Hur man vinner exakt står i beskrivningen så att ni inte missar det. Och jag måste säga, stor tumme upp och en jättefin adventskalender ifrån Makeup Mecca. Det tycker jag verkligen. Tack för att ni kikade idag, så önskar jag er en fantastisk kväll. Och så syns vi igen i min nästa video. Åker du pussas nu? Jag pussas.